23, 2310, matte 2b, matte 2, B, 2 B, C, vux och även matte 2c och sen matte 2a 24, 10. Skulle jag titta själv, andra kurvan x-axeln om den har en maximipunkt med koordinaterna 2 6. Så 2 och 6 om jag man kan ta 2 och 6 där. Där är det punkten. Och det skulle vara maximipunkten, vi skulle motivera svaret så om det är maximipunkten går ner så. Det spelar ingen roll hur den ser ut, men den går ner. Så svaret där i A är ja. Och minimipunkten med koordinaten 4, 6. Alltså 4, 6, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6 där. Och det ska vara minimipunkten då. Det betyder att den går upp. Och den kommer in. Aldrig att träffa, x-axeln är redan här nere, så den kommer aldrig att träffa. Så svaret är nej.